En skön torsdagsmorgon i juli månad strömmade mycket folk förbi Riddarholmskyrkan i Stockholm för att i rättan tid hinna ner till Mälarstranden där ångbåtarna låg. Alla hastade till Yngve Frej, till tiden till avresan var redan slagen och ångbåtskaptenen kommenderade främmande från bord. Landgången drogs in och ångbåten la ut. Förgäves, det är för sent min fru, muttrade en annan resande skalkaktigt mellan tänderna, då ett åldrigt fruntimmer sågs komma ned på Riddarholmstranden och med näsduksviftningar och häftiga åtbörder gav till känna att hon var en passagerare som borde med. Moste, moste! Hördes från en ung passagererska på fördäcket, vilken man förstod på ett lättsamt sätt hava blivit skild från en sin släkting. Troligen ett påräknat och för henne angeläget resesällskap. Bland fördäckspassagerarna befann sig en ung och vacker underofficer. Ja, utan förbehåll sagt, en sergeant. Han hade varseblivit henne som skilt sig från sin moster och intresserad för henne genom hennes första missöde inhämtade han upplysning om hennes namn. Efter en stunds ögnande på passagerarlistan befanns hon heta Sara Widebäck och vara glasmästardotter från Lidköping. Sergeanten tänkte så här. En glasmästardotter ifrån Lidköping. Det är en småstad. Långt, långt borta från Stockholm. Mamsell. På sätt och vis, ja, en... borgardotter. De kan ringas det borgarklass. Ett intagande och ett märkvärdigt mellanting. Lantflicka icke. Bonflicka alls icke. Men heller icke riktigt av bättre klass. Vad är för exempel jag för en? Icke soldat, icke officer, icke sämre folk, men icke riktigt bättre heller. Låt mig se. Djävulen! Ta hit en porter! Och den ringen, hur mycket kostar den? 6 skilling. Kan du ge tillbaka 6 skilling på den här? Nej, söta jungfru, det kan jag inte. Men köp så gärna 2 ringar av mig. Men, nej, men. Tillåt, mamsel vidare. Tillåt. Att jag köper de där tagelringarna av den stackars dalkullan. Tack, herr. Det var det inte just den här som behagades. Varsågod. Ta den. Behåll den. Jag behåller den andra. Prosit, sergeant. Ser du? Jag har också kastat min ring i sjön. Det var det bästa vi kunde göra. Är ringen i sjön? Åh då. Ja, jag hoppas att en gädda redan har slukat den. En stor abborre tog min. När sedan gäddan slukar abborren, som jag hoppas snart sker, så kommer ändå de båda ringarna att ligga under samma hjärta.
Prosit, Jonker. Avbiten på en ny stat. Och varför tala om hjärta? Men ett fängna mig. Hon misstyckte inte att jag vågade du till henne. För den skull. Aldrig mamsell mera. Tack. Söta jungfru. Min cigar förtjänade väl inte att röras av jungfruns fot, men... Så smörgås med saltkött på det genaste. Så dra åt helvete med dina smörgåsar, skulle jag vara gjord att gapa över ett helt bröd, menar hon. Så i Stockholm har man vetat att klyva franska bröd och breda smör på vardera sidan. Så, så. Det sitter ju smör på undersidan av det här brödet. Men varsågod, ta ett nytt. Och så klyver vi det och breder smör på båda sidorna. Förresten, kasta bort alltihop. Jag är inte hungrig. Mamsellen vid skänken mumlade lite vasst om förnäma resande. Detta tyckte sergeanten inte så alldeles illa om. Gick fram och betalade smörgåsarna. Jag har beställt dem, sa han. Till där är pengar. Han såg sig om på kusterna förbi vilka ångbåten strök och märkte den nu vara nära att anlöpa Strängnäs. Den stora domkyrkan synes för segelfarare redan på långt håll. Först om man kommer närmare upptäcker man en skara små röda trähus osymmetriskt hopade under kyrkan. När man slutligen anländer till den gamla söndriga bryggan och stannar så säger man till sig själv: detta är Strängnäs. Då sergeanten stod på fördäck och såg landgången utläggas märkte han Sara med tindrande ögon se upp emot den lilla staden. Ett ord. Ångbåten dröjer en halvtimme. Vi går i land. Ja, jag vet ett mycket bra och hyggligt ställe upp i Strängnäs. Skulle det inte smaka med frukost nu efter en så lång fasta? Det må vara hänt. Hon lät honom utan omständigheter taga sig under armen. Gick över den äventyrliga landgången. Och nu stod de i Strängnäs. Jag tycker om den här lilla staden. Det är något helt annat än Stockholm. Ja, när man kommer närmare in så är den faktiskt ganska hygglig. Jag andas. Nej. Lidköping är ändå vackrare. Sergeanten med sin glasmästarflicka under armen vandrade genom den märkvärdiga Strängnäslabyrinten. De befann sig framför ett värdshus. Frukost, hallon och grädde, men låt det gå fort. Ja, herr. Och fröken, ett par glas körsbärsvin. Ett ljust och vackert rum. Ett så präktigt möblemang. Är det valnöt, man tror? Nej, det är polerat päronträ. Och stolarna, de är av björk. Ja, jag är ju inte så hemma på sånt där. Min sand är en bred förgylld ram kring spegeln. Men det är bortlagt nu, det bör vara mahognyram. Nej, men. Jag vet vad som är bättre. Att man också gör ramen av glas. Av smalt, klart kronglas med målat papper under. Det blir vackra ramar. Gör man så? Det är ju så att man speglar sig i själva spegeln. Men ramen, den har man för sitt nöjes skull. Har inte sett sådana. Jo då.
Tänk om ångbåten går ifrån oss. Men dessförinnan ska skjuta signal ifrån båten. Sitt. Varsågoda. Skål på resan. Tack. Ett ord. Ja. Så gott som två innan vi dricker. Det är hinderligt och förärligt att inte veta vad man ska kalla varann. Och ja, jag vill aldrig göra någon ledsen, ond eller stött, men par exempel skulle vi inte par exempel kunna kalla varann du. Ja, så länge du, äter. Det må vara sagt. Bästa Sara, ät av hallonen. Kak. Den grädden är god. Präktig. Tack. Jag minns i Lundsbrunn i fjol somras. Har du varit vid Lundsbrunn? Ja. Du måste åka dit någon gång. Där åt jag hallon som smakade lika gott som de här. Ja, men vi ska ha mer hallon. Mer hallon. Vill du skåla medan vi väntar? Gärna. Skål. I detta ögonblick smällde signalskottet. Båten. Så ge hallonen återbud. Men bästa Sara, sitt. Hallonen kommer ju... Nej. Precis är bäst att vara. Fråga vad det kostar. Ja, men det hastar inte, jag försäkrar. Hon gick nu själv in i salstugan och frågade vad anrättningen kostat. Här är 36 skilling för min räkning. Det utgör hälften. Adjö, jungfru. Sergeanten ville framstamma att det var han som hade bjudit. Han ärlade sina 36 skilling. Tack. Du som förde mig till detta hyggliga ställe. Det var inget att tacka för. Du betalade ju själv. Tillade han inom sig med grämelse. Jo, du ska ha mycket tack. För jag var rätt hungrig. Beskedligt och nätt folk är det. Vart man än vänder sig. Och den här staden, den heter Strängnäs. Ja, jag skulle så gärna vilja föra dig upp till domkyrkan för att bese staden. Lappri, vi måste ner till båten. Försiktigt. Kliv försiktigt. Sade hon. Ty de vore just nu på den bräckliga landgången. Men utan fara kom de över och befann sig ånyo i ångbåtens värld. Man gick ifrån land, hjulen började välva sig omkring. Rökmoln och ett dovt dån utgjorde den simmande drakens avsked från Strängnäs. Sergeanten hade bestämt satt sig i sinnet att han skulle visa sin bekantskap en artighet. Så får jag ett skål på en konfekt. Fanns aldrig till salu på ångbåtar, svarades. Ja, men så för fan finns det äpplen. Ja, ge mig fyra. Då han kom med sin frukt i handen fann han henne sittande på en spjälsoffa. Sergeanten fann en så avskild plats, ganska angenäm. Han satte sig bredvid henne och bjöd. Varsågod. Hon nickade ett gott bifall och tog upp sin börs. Så för miljoner 117 granater. Tänkte sergeanten med blodet uppstigande i ansiktet. Men måtte väl inte nu bums och kontant vilja betala mig för äpplen där det här lägre borgerskapet ger jag jävlar. Varsågod. Och tack, bästa Sara.
Hur vet du att jag heter Sara? Jag skulle också vilja veta vad du har för något i förnamn. Albert. Albert. Jaha. Nu, Sara, måste vi bli närmare bekanta. Och du ska säga mig hur nära släkt du är med din moster. Hon som... inte kom med i morse. Ja, det blir inte så svårt att säga hur pass släkt jag är med min moster. Nej. Nej. Jo, jag är rätt ledsen att hon inte hann med. Stackars moster Ulla. Det är alltid gott att ha en moster eller så med sig när man reser. Men ät själv. Albert. Inte äter jag ensam upp alla de här. Färdas du ofta till Stockholm? Jag har aldrig varit i Stockholm förr. Jag behövde det nu för att falka på olja och diamanter. Och bese det nyaste modet. Sergeanten såg undrande på flickan och teg. Olja, tänkte han. Det nyaste modet. Han mätte hennes figur från topp till tå. Den var minsann också rätt elegant. Diamanter? Ja, just diamanter, min herre. Du tror nog att flinta duger du. Nämen, att slå eld med. Ja, då går nog flinta an, liksom i ett gevärslås. Men se den som vill skära glas, min herre. Han måste ha diamant. Men oljan? Min mor fick brev om att oljan kunde fås för 12 skilling billigare per kanna i Stockholm. Men det nyaste modet man har där, att färga glas till kyrkfönster, det var inte mycket värt. Ja, nu har jag både olja och diamanter, så jag är nöjd med resan. Ja, men vartill i Guds namn, Sara, brukar du så mycket olja? Du, fönsterkitt vet jag. Vartill skulle väl annars olja vara här i livet? Ja, men varför reser inte din far själv i så långväga och viktiga ärenden? Min Gud, han är död. Sen 6 år tillbaka. Och min mor, stackare, har stått för verkstaden sedan dess. Med rättigheter som änka förstås. Men hon har nästan alla de här åren legat i säng, så jag kan säga att det är jag ensam som stått före. Men du då? Vad är du för en? Har du hunnit passera graderna? Graderna? Ja. För att vara uppriktig, de har jag ännu inte passerat och jag kommer kanske inte så mycket längre. Vad är du då för det? Blott underofficer. Och såna har jag sett för. Och det var hederliga karar. Jag minns vid Lundsbrunn i fjol. Vad gjorde du då vid Lundsbrunn, Sara? Du som ser så frisk ut måste väl ha rest dit blott för att njuta av den sköna naturen. Jag var där allenast en dag för att se efter våra lärpojkar. Vad tycker du, Albert? Jag satte i 56 smårutor. 22 av sämre grönt glas och har 34 av skönt taffelglas. Dessutom sålde jag 10 glasaskar, sådana som endast vi gör på verkstaden. Hur kommer det sig att du kan vara underofficer och är blott en så ung människa? Ja. Så du, jag är egentligen inte så långt ifrån officer. Sergeant. Sergeant? Bra med det. Fråga aldrig efter att bli officer. Löjtnant eller dylikt skralt sällskap. Vad gör de dagtjuvarna annat än talar strunt? Med mamsellen om dagarna, om kvällarna med jungfrurna. Skräp, krås och kragar, tomma mag.
Vad är det du ser på? Jag sitter och undrar om ingen människa någonsin kysst den munnen. Ett hastigt leende var hela hennes svar. I hennes blick syntes här vid dig det minsta koketteri. Men å andra sidan, icke heller någonting just romantiskt. Det var ett mellanting av oförklarligt slag. Jag skulle kunna säga dig mycket, bästa Sara. Av samma slag som du själv omtalat att man brukar till mamseller och jungfrur. Men du har förklarat för mig hur du hatar det. Jag vill därför inte en gång nämna om hjärta. Efter vad jag minns för idag. Och dessutom tror jag uppriktigt sagt ditt hjärta vara av glas. Och jag äger ej mitt våld den diamant. Det enda vapen var mitt märke skulle kunna ristas i ett sådant. Stannar du i Arboga dit ångbåten kommer i afton, Albert? Ja. Nej, jag ska ner till Vadsbo härad till vissa egendomar. Och sen kanske ännu längre in i Västergötland. Då åker vi tillsammans. Sergeanten sprang upp. Och han skulle väl ha slutit henne i sin famn om de inte varit på däck. Hon har hjärta, tänkte han. Sitt ner, Albert. Sätt dig ner. Sitt. Så ska vi tillsammans roa oss med att räkna ut skjutspengarna. Mitt största nöje är att addera i huvudet. Vad får ni se? Första hållet ifrån Arboga räknat är ju till Fällingsbro. Varför svarar du inte? Jo, till Fällingsbro går vägen, det är ju alldeles riktigt. Och därifrån till Glanshammar. Och så Vretstorp? Nej, du, vi måste genom Örebro och Kumla först. Och så Vretstorp, det är säkert. Därpå Bodarna och Hova och så är vi hemma. Är du hemma i Hova? Jag är hemma i Västergötland. Och så fort jag satt min fot på marken vid Hova så är jag hemma. Är det där Lidköpings arbete? Varför slå? Nej, ja. Jag undrar bara, finns det så fina skomakare i Lidköping? Skomak? Vi har skräddare, snickare, smeder. Vi har allting i Lidköping. Även handlande. Och en rik källarmästare in till torget. Fast det håller jag för illa. Ty sådana leva på andras fördärv. Men hantverkaren gör det som är bra och blir kvar här i världen. Fast det är ju så att många vill dricka och spela och dansa. Är du, Sara, då inte road av att dansa? När jag har slutat i verkstaden och kommer ensam för mig själv, då händer det att jag dansar. Men utan fiol. Att din mor ska vara så sjuk. Ja, stackare. Vi välsignar henne. Hon har ingen glädje haft i livet. Ångest och sorger jämt. Men om hon dör, hur går det då med din verkstad? Ja, då är det slut med rättigheterna. Och jag kan inga få av magistraten, det vet jag. Men jag har nog räknat ut det ändå. Så? Det kan jag nog berätta. Jag har utfunderat hur en flicka som jag, utan föräldrar och syskon, ska kunna leva. Och leva bra. Om min mor dör, så får jag inte längre skära rutor och kitta. Det ska skråmästaren ha. Men ser du, Albert, det är en egen konst som ingen annan kan i Lidköping. Mer än jag. Ty jag har ensam utgrundat den. Att blanda
krita med olja. Så riktigt i sina proportioner att därav blir ett kitt. Så starkt att ej det bitteraste höstren kan upplösa honom. Det ska jag tillverka. Och sälja åt alla ämbetsmästarna. Det ska bli en god handel och ett glatt liv. Men som ogift, Sara, så är du försvarslös. Försvarslös? Ja, det kan man säga. Med en supig och svår man, så som min mor, stackare, så borde jag tvärtom försvarslös och usel. Nej, minns han. Jag ska reda mig själv. Och när du blir gammal då, vackra Sara? Om jag lever till en 50 år så ska jag fara på marknader och sälja varor. En kan leva mycket nätt och ändå må ganska väl, bara man aktar sig för. Nåväl, min Gud, Sara, vad menar du? Jo, jag menar så framt en aktar sig för att ha en plågare som slösar bort allt vad en med möda samlar. Du, vad känner då att vara ordentlig när plågaren frossar av den idogas arbete? Och hur kan en arbeta när ångesten sitter i halsgropen? Sara, jag förstår dig inte. Så. Men för Guds skull, Sara, berätta vad du menar. Ja. Det är allt något att berätta, kanske. Det var en Mikaelikväll. Jag var ute med min mor. Det var mot hösten och blåste. Förtvivlan sprang hon upp mot den stora stadsbron som går över Lidan hemma i vår stad. Jag var då 15 år och sprang efter. Jag förstod att hon i sin rysliga vånda skulle hoppa ner i vattnet. När jag kom efter så tog hon mig i famn. För din skull vill jag låta bli det, viskade hon. Men ve och förbannelse över den här. Åtminstone den ska jag bli kvitt. Och hon ryckte sin guldring av fingret och kastade honom långt, långt bort i Lidaån. Sergeanten bleknade. Han påminnte sig något ditåt idag morse vid ångbåtsrelingen. Din mor var nog lite otålig i äktenskapet. Fy, fy, herre! Albert, 20 gånger sparkad häst som 21 gången sparkar igen är inte otålig. Ja, det är visst och sant inför Gud. Det fanns de som förkunnade att min mor skulle bli en bättre människa genom denna plågan, men det var osanning. Från den största ordentlighet blev hon till slut osnygg, otäck och slarvig. Än idag ligger hon till säng, så vet du varav. Av fylleri. Det är inte bra av ett fruntimmer, Albert. Säg mig, Sara. Är du vad man brukar kalla en läsare? Nej, visst inte. Sådana finns över nog i Västergötland mig förutom. Ja, men du läser ändå stundom i skriften. I Bibeln, ja. Ja. Men då känner du också Guds första stora allmänna bud. Ja, förlåt mig, det kan låta lite. För öken eder och uppfyllen jorden. Men ska inte det budet uppfyllas?
det Guds budet innehåller ju... Ja, att man och kvinna ska vara tillsammans. Men inte innehåller det budet att en man ska vara tillsammans med vilken kvinna som helst i världen, kan jag tro. Eller en kvinna ska tillhopa med vilken man som helst. I detsamma blev det en livlig rörelse på däck. Och sergeanten och Sara avbröts i sitt samtal rörande mänsklighetens största problem. Man var nu kommen till Mälarens innersta vatten, fullt av små grund, blindskär och lantliga äventyr som man alltid har ont av till sjöss. Men det gick denna gång, så som alltid, lyckligt för Yngve Frej. Nu smällde kanonen salut för Arboga stad och ångbåten la till. Sergeanten och Sara gick i land. De passerade de långa Arbogagatorna och kom fram till stadens gästgivargård. Jag söker rum. Finns inga. Inga rum fanns att få i hela Arboga stad. En hop baroner med sina familjer hade upptingat alla rum. Ja, men jag kommer från långbåten och vi måste ha rum. Det finns inte. Ja, jag nöjer mig med blott ett enda, men jag ska ta mig 7000 jävlar ha det. Det räcker med en säng. Lika mycket vad det kostar. Nåja, får se vad vi kan ordna. Gå förut, sätta fru. Låt härskapet bli nöjda. Den breda, skönt uppbäddade sängen gav till känna vad den beskedliga flickan höll dem för. Bästa Sara, jag sitter i ett åktorn där nere eller tar min natt på en höskulle. Ja, man rår inte för att vingbreda baroner så upptingat alla rum att jag endast kunnat få ett. Gör som du vill. Jag kan väl tänka att du ska göra väsen av det här enda, hyggliga, vackra rummet och tycka det är dumt för att det är allenas det. Därför, gode Albert, gör som du behagar. Men jag försäkrar dig att om du blir här inne så ska jag hålla dig för alldeles ingenting. Bästa Albert, du... finner kanske mycket i den här småsaken och jag kan inte ändra dig. Nu går jag till en början ut att skaffa hästar för morgondagen. När han stod i dörren vände han sig om. Då stod hon mitt på golvet och neg. Godnatt Albert. Vi ser varann imorgon. Han bugade sig och gick. Obegripliga. Om du blir här inne så ska jag hålla dig för alldeles ingenting. Fan, man skulle vara poet. Godnatt. Vi ser varann först imorgon. Är det en inbjudan att återkomma i afton? Och likväl tycktes hennes allra första omnämningar luta ditåt. Jag ska pröva henne. Jag går upp på en minut. På en halv.
Sara Widerbäck. Är inte den som drömmer. Till slut så har hon väl ett glashjärta. Hårt och kallt. Glänsande. Men stelt. Och hon frågar minsann varken efter att älska eller hata. Förlåt, sergeant. Du har orätt. Hon är ej som du säger. Minns du par exempel de livliga ögonkasten? Den varma munnen? Men om jag... Är den rätte? Det är ju en annan fråga. Vad är hon då för en? Liderlig. Ut åt Hälsingland. Men ett mellanting är hon. Som jag inte begriper. Men jag fick somna. Vad är denna ruta? Det är ett mellanting det också. Mellan inne och ute. Jag kan i rutan själv se intet. Men genom henne ser jag nu likväl himlens stjärnor. Ack, jag vill så gärna rista in mitt namn i rutan. Du är utan diamant, Albert. Blunda. Sov. Fäll ihop dina anspråk. Allt dimmigare vart det för hans inre syn. Allt trubbigare och gråare gestalterna där inne. Pulsarna slog utan hetta. Helt långsamt och dovt klappade hjärtat. Universum var ganska ledsamt. Han insomnade. Om morgonen knackade det på dörren. Förlåt, sötaste herrskap. Du har dröjt för kaffet. Han är redan uppe, säger jag. Jag hoppas det ska smaka. Bästa Sara, Jag inser hur du med rätta förargas över de falska titlar folket ger dig och mig, men under resan besparas oss många ledsamma antydningar och dumheter. Jag har insett detsamma. Jag skulle för ingen del ha velat utsprida en osanning, men då den gjort sig själv så. Albert, jag är mycket glad att du inte misstyckte att jag vinkade dig hit att sitta ner den delen av sängen som varit obrukad i natt. Flickan kunde annars fått underliga tankar om oss.
Jag har utfunderat något, Albert. Det är bäst att du ensam skriver i dagboken under resan och likviderar skjutsen. Igår afton, innan jag somnade, så räknade jag ut min andel i skjutsen. Beräknad härifrån Arboga och till Mariestad. Hyra för en av de två hästarna. 24 skilling milen, 15,5 miljoner för mig. 7 riksdaler och 36 skilling. Vagnpengarna, 46,5 skilling. Ökad skjuts mellan städerna. Plus nattkvarter. Alltihop blir tillsammans 11 riksdaler och 36 skilling. Se här. Jag tror inte jag har räknat galet, hur jag är van och kan det. Bäst Albert, jag kanske har misstagit mig. Och du reser inte alls med så långt som till Mariestad. Jag tyckte... Nej. Inte grubblade jag där på, men... Jag nekar inte till att det skulle ha roat mig att få betala all den förbannade skjutsen ensam. Av mitt. Så länge vi reser i sällskap. Så kunde vi göra upp när vi skiljs. Så jag är inte precis gällstufärdig. Alltså. Albert, alla likvider efteråt blir svåra för folk som tycker om varann. Du skulle bli lika förlägen då som nu att ta emot min andel. Och jag skulle vara ändå förlägnare. Att stå i sådan tacksamhet, det är olidligt. Men Sara, är då ömsesidiga känslor? Ja. Tacksamhet, människohjärtan emellan, är det en så olidlig känsla? Det finns saker som man aldrig kan avbörda. Ljuv är tacksamhet ändå. Men skjutspengar. Det må vem som helst stå i tacksamhet för, men inte jag. Ta pengarna nu, Albert. Och var en kar. Tack. Mycket. Mycket blir nog övrigt ändå som vi får tacka varandra hjärtligt för, menar jag. Och som inga pengar i världen kan gälla. Du har räknat rätt. Det visste jag. Men det skadar inte att två addera. Nu, riktigt god morgon, Albert. Du har farit bra illa för min skull i natt. Albert svarade inte. Men det var omöjligt för honom att i detta ögonblick icke göra det han gjorde. Bort till sitt åkdom. Albert tog själv tömmarna och snart körde de bort över Arbogagatorna så att det rök om gatstenarna.
kör verkligen rätt fort, Albert. Vet du att magistraten i Lidköping har gjort ett förbud för resande att fara på fyren genom gatorna? Det var en dom, magistrat, Sara. Jag tar nog akta mig för att resa till Lidköping. Det var en god liten källa vi fann där uppe. Tycker du inte denna nejd är ganska vacker? Kallas det här nejd? Har vi långt till Fällingsbro? Men Sara, tycker du då inte att här är en ganska vacker utsikt? Utsikter, det har vi åt alla håll, tycker jag. Vart jag än vänder mig. Vad händer det aldrig att du drömmer? Jo, det händer allt. Det är väl ganska länge sedan. Jag drömde i natt i Arboga. Så? Om vad, det kan jag inte få veta. Min dröm kan jag inte tala om. Men det var en ganska vacker dröm. Jag för min del drömde inte sedan jag somnat i natt. Men väl förut. Jag drömde att jag var i en liten, liten kammare med rosiga tapeter och att jag malde krita. Ja, jag kan väl säga det. Jag drömde mycket om dig där under. Och jag malde väl också krita. Och så kan man drömma. När man vaknar så är allt på ett annat sätt. Därför är det bäst att var och en lever fri för sig själv. Man kan vara goda vänner ändå, Albert. Så en sak måste Sara Widerbäck tala om för mig. Din mor har fått ett olyckligt liv med din far. Ja, det hörde jag av din berättelse igår. Men tro inte därför att allt ont kommer ifrån kararna. Det må jag väl veta. Men att jag skulle plåga en annan ända innerst i helvetet. Eller att en annan skulle köra mig dit in. Det är onödigt. Albert, du ska inte tro att jag är ledsam av mig. Jag är lätt och frimodig som en fågel. Och det må du vara säker på. Jag kommer alltid att behålla mina vingar. Kan också du flyga så är det väl. Men är du bara en pratmakare så säg ifrån strax. Stor och grandios paus. Sergeanten tyckte sig i hast 20 år äldre än för en stund sedan. Sara ska få höra hur det är beskaffat med mig. Det är inte jag ämbetsmästare, men officer det är jag heller inte. Alltså enligt ditt språkbruk. Varken pratmakare eller dagdrivare. Jag i vart fall inte i någon större skala. Jag är underofficer, jämt och rätt. Vad som gjorde att jag tyckte så mycket om dig igår, det kan jag inte förklara. Det skulle för dig låta allt för lite rejält. Och vad ditt sätt att vara. Och ditt mycket undervisande anbelangar så är du ju så riktigt från västgötakanten som någon kan vara. Och jag håller inte mindre av dig för det. Antingen du bär hatt. Eller är barhuvan.
Ja. Ja. Jag vill därför rätt och slätt säga dig att stora vingar, det har jag inte att flyga med. Men jag saknar inte dun helt och hållet. Min tjänst för kronans räkning är obetydlig. Jag gör årligen ett slags inspektionsresor och drar inkomster därav. Jag har aldrig gjort någon människa orätt. Och jag ämnar i alla mina dagar låta bli det. Så längre sträcker sig inte mina vingars flykt. Slutligen har jag mycket smak för att vår och sommar plantera blommor. I kruka? Nej, för 7000 jävlar. På öppen mark. Dock. Varför inte även i kruka? Som man kan ha i sitt fönster. Vita lövkojor. Ja, alldeles. Men då måste man ha... Ja, man måste då i sitt fönster ha rent. Fullkomligen vitt glas, Albert. Jag har en kammare. Och vita lövkojor. Och det är sant. Du reser ju bara med till Mariestad. Jag får åka ensam sedan längs den kala, sandiga kusten till Lidköping. Jag ryser vid tanken på... Vad? Är hon i stånd att rysa? Tänkte Albert. Nå, gudskelov, då är hon likväl. Var ryser du för, Sara? Varför skulle jag vika av vid Mariestad? Vad ger du mig om jag följer med inte blott till Mariestad utan ända till Lidköping? Du ska få en vit lök. Först och främst min andel i skjutsen. Jo, det förstås. Och så, ifall du inte misstycker, ska du få en vit lövkorkvist inlagd i ett nytt skrin som jag själv skurit glaset till. Limmat ihop sidorna på och lagt guldpapper under. Därmed är jag ändå inte fullt nöjd. Nå. Vi funderar väl ut någonting på vägen. Ja, vi har ju ännu många mil dessförinnan. Kanske blir du allvarsamt ond på mig redan innan vi hunnit så långt som till Mariestad. Och så skiljs vi. Redan där. Icke går det an för en historieskrivare att tala om allting. Smått och stort, vad som sades och icke sades, vad som hände och icke hände. Korteligen. Det kom till Glanshammar, kom till Örebro, kom till Kumla. Och en vacker juliafton till Mariestad. Dock gick resan på det hela ej så fort som efter första uträkningen. Ty nog måtte det väl vara bra mycket. Att ha 4 nattläger emellan Arboga och Mariestad. Till en del kom väl dröjsmålet därav. Att när de vid bodarna, där en natt övervilades och morgonen steg upp, befann sig Sara icke fullkomligt väl. Hon hade icke förr varit utsatt för så mycket rörelse. Och hennes ögon, hur är nu nästan klarare än alltid annars, glimmande och fulla av högsta innerlighet när de såg på Albert, visade likväl spår av att knappt ha sovit halva natten. Men det är väl åter för enskilt att nämna. Thank you.
Du är så tyst. Älskade goda Sara. Är du trött? Hon svarade inte en gång på dessa hans ord. Men han följde hennes ögon och märkte att hon betraktade ett par små barn som lekte ett stycke från dem i gräset. Tänk om de skulle sakna föräldrar. Far och mor kan de inte ha varit utan, eftersom de är till. Om nu dessa barns föräldrar, Sara, inte är gifta, jag inte ser om dem. Är föräldrarna goda och förnuftiga människor så ser de nog om sina barn. Men om de är elaka och oförnuftiga? I så fall är de elaka och oförnuftiga vare sig de är gifta eller inte. Och handlar därefter. Både mot sig själva och barnen. Jag vet att jag har själv varit ett sådant barn, Albert. Kom in, Sara. Du kan förkyla dig. Förkyla mig. Nej, Albert. Jag är ganska varm. Reser du genast i afton eller först i morgon bitti? Vart menar du? Men Albert, du har talat om att ifrån Mariestad vika av söderut. Ja, men jag har även göromål åt Sollebrunnstrakten. Vägen dit går ganska bekvämt och rätt igenom Lidköping. Så varför kunde jag inte lika gärna ta den vägen? Varför, säger du? Men du har ju din frihet att ta vilken del du vill. Ja, för mitt arbetes skull så har ju frihet till det. Men vad är det då som hindrar? Vad vill du själv? Så. Men du vet ju lika väl som jag att jag vill följa dig till Lidköping. Men får jag inte se ditt lilla hus? Dina små rum en trappa upp som kan hyras ut åt resande. Par exempel. Allt detta vill du verkligen se? Goda. Älskade Sara. Du ler. Men det är mitt fulla allvar. Jag har många resor att göra här i Västergötland och någonstans ska jag ha mitt hem. Kunde inte jag få hyra av dig de där små rummen en trappa upp? Men du har ju aldrig sett rummen, Albert. Aldrig köpa. Aldrig hyra vad man ännu ej sett och skådat. Smaklig måltid. I dina Lidköpings små rum, Sara, där är det visst är rosiga tapeter. Därinne har du säkert vid sina tillfällen malt krita. Det kan ske många gånger än. Jag ämnar inte lägga av mitt yrke. Ja, men om jag hyr rummen? Så sköter jag mitt på nedre botten hos mig själv. Så du vill du aldrig sköta någonting upp hos mig? Albert, blir du där boendes så ska du väl ha mycket att uträtta för egen räkning. En god matinrättning finns i grannskapet och billig städning är lätt att få. Även tvätt och strykning. Men det säger jag, jag önskar ändå ofta få bjuda dig ned på en liten enkel måltid om det faller sig. Kanske du också bjuder mig upp någon gång. Men aldrig, aldrig vill jag ta av det som är ditt. Eller lägga mig i ditt husväsende. Men så, finns det alltså ingenting som kan vara gemensamt? Jag har tänkt på detta, Albert.
under dessa dagar. Ja, Sara, också jag har tänkt på detta. Får jag säga hur jag menar, Albert? Ja. Efter det är så att du håller av mig och jag dig, så har vi ju det gemensamt. Det är mycket det, Albert. Mer än många andra har. Men tar vi oss för att även ha annat onödigt gemensamt, så kan det gå sönder för oss. Och löften och givna eder blir bara tomma ord som ingen kan hålla. Jag talar om den inre hjärtats kärlek. Och har man inte denna till en person, vad hjälper då alla givna löften? Man sitter där ensam och olycklig för sig själv. Och man har bara ett namn. Jag önskar inte att du och jag ska ha det så, Albert. Älskar du mig till själen, då är jag nöjd. Och ska sköta mig själv för övrigt. Älskar du mig inte, vad hjälper då allt annat? Albert, om två står bredvid varandra i kyrkan och lovar sådant som de sedan inte alls kan hålla, vad hjälper då någon läsning över dem? Men Sara, så skadar den åtminstone inte. Jojomän! Men tänker inte du som jag, Albert, så har du din fulla frihet med dig och ditt. Säg då ifrån. Jag ville i så fall att du reste redan ikväll och inte kom med till Lidköping. Hur Gud vet hur gärna jag hade dig hos mig på vägen. Blott på vägen? Deras varma ögonkast möttes. Men det såg ej länge in i varann förrän det blickade ut genom rutan. Albert mindes nu den kväll i Arboga, då han satt vid en ruta och fåfängt bemödade sig att rista sitt namn i den. Hur mycket hade inte sedan dess förändrats? Vilket nytt tidevarv! Med vilka andra ögon såg han på henne? Det underbaraste var att den fullkomliga frihet hon lämnade honom, att resa bort ifrån henne om han ville och när han ville, långt ifrån att locka honom till övergivande, gjorde henne tusendubbelt älskad i hans ögon. Låt oss ha det så, Sara. Att vara en styr för sitt. Jag ska inte ge dig makt över mitt. Liksom du inte ger mig makt över ditt. Vi ska endast ha vår kärlek gemensam. Man kan hitta på att glömma varandra när man inte ser varandra så ofta. Glömma? Albert, när likgiltighet kommer mellan människor, då är det som om glömskan halkar med i sällskap. Om du reste till Sollebrunn i natt, skulle du glömma mig för det? Du skulle stå framför mig igen, Sara. Och jag skulle se dig genom alla mina fönster. Fast Albert, jag tillstår att
Jag vill inte att du ska vara bortrest över halva året. Jag ska inte se dig. Jag vill inte påhälsa dig allt för ofta, men när jag sitter där på min kammare för mig i mitt arbete så ska ju ingenting i världen kunna hindra mig från att måla din bild framför mig. Då skulle du bli sjuk. Då vill jag gå ner och sitta vid din säng. Det kommer an på sjukdomen, Albert. Fast låg jag där vid nära döden. Då ville jag att du gick ned till mitt rum. Näst innan jag dör. Till denna hand vill jag kyssa. Sist av allt. Historien och geografin, som alltid räcker varandra handen, måste även här hjälpa varann. Så att när den förra sist drog sig hastigt undan och viker tillbaka, börjar den senare tala, och talar på följande sätt. Vägen är mellan Mariestad och Lidköping, räcker ända från Mariestad till Lidköping. Här är Lidköping. Här är jag född. Här är lika vackert som du sa att det skulle vara. Jag måste gå hem till min stackars sjuka mor. Men jag följer med dig dit, Sara. Nej. Men, nej, det ser illa ut, Albert. Också jag vill ju träffa henne. Jag går ensam. Du ska ju snart komma hem till oss och bese rummet du ämnar hyra, Albert. Ta nu in på värdshuset vid torget och vänta tills jag låter kalla dig. Jag skickar en av lärpojkarna efter mina saker. Du vet väl vad som är mitt? Ja, det står väl inte SV på allt, men jag kan ju försöka. Du känner väl igen dina egna saker åtminstone. Allt det som inte är ditt, det är mitt. Allt det som inte är ditt, det är mitt. Du är förstämd. Du är en hygglig stad, ska du veta. Se dig om och var glad i uppsynen. Jag vill ha den hemliga glädjen att var och varannan flicka ska stanna och tänka. Kors, en så vacker officer. Du har kört så bra och galant, Albert. Jag älskar dig. Albert nådde sin bestämmelseort. Han tog in på värdshuset och fick ett rum för natten. Morgonen därpå inträffade att sergeanten vaknade. Ingen hälsade på honom. Ingen steg upp vid hans sida. Han steg upp fylld av oro. En uppasserska kom och anmälde att ett bud igår aftons kommit från Videbäckskan. Eller rättare ifrån det huset. Till Videbäckskan själv. Hon är nu borta. Hur menar du? Jag budet tog väskorna och bar dem till sin döda matmors hus. Död? Nej.
Men varför fick jag inget veta igår? Död? Nej. Nej. Det är omöjligt. Nog borde sergeanten av berättelserna under föregående dagar nu kunnat finna att det var Videbäckskan modern och alls icke Videbäckskan dottern som dött. Men han var så tankfull att han gick utan all eftertanke. Han nådde Videbäckska huset och han fördes in i rummet som var att hyra. Store Gud. Vad ska jag här och göra? Vilket rum likväl. Om det här rummet var det visst hon drömde den natten i Arboga. Sara? Jag har sorg, som du ser. Du lever, Sara. Du ler. Vad tycker du om rummet? Vill du hyra det? Får jag inte nu bjuda dig ner till mitt? Så får du se hur jag har det. Frukosten väntar. Och om du inte börjar dina resor strax idag, så vill jag också bjuda dig på middag. Går allt detta an, Albert? Han sade ändå inte. Men i hela uttrycket av hans ansikte låg detta svar. Det går an.